slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska bara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så släpp din bara i. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så släpp din bara i. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där.